mycket och gör sakerna så många gånger. Skjut i rummet långt fram! Skadad! Brusen skadad! So now they've got a casualty, they've got to deal with that. Welcome to Combat Ready HQ. I'm Craig, a former British soldier, and today we're looking at the armed forces within episode 1. This has been highly recommended already. It's a new video that's just been released. You can check out the original video over on their channel in the description. But I've had so many people already comment or message me or email me to check this out. So I'm looking forward to this. They put out great content. It's about the Skaraborg Regiment. Hopefully I pronounced that correctly. A former infantry regiment that can date itself back to the 16th century, but in 1942 got converted and amalgamated into an armoured regiment. So it's got a long history. I can't see any campaigns that they've been part of. So if you do know anything about that, please do comment below. But they've obviously got a very long history dating back to the 16th century, who originally recruited from the Skaraborg county within Sweden. So what we'll do is we'll check it out. Please do comment below if you can add anything and also what you want to see in the future as well. And if you could, please like, share and subscribe, and don't forget, those thumbs up. It really helps the channel. But what we'll do is we'll get into it and we'll see what it's all about. Man inte har fått sova på 36 timmar. Och jag kan inte sitta still, så det är ett perfekt jobb för mig. Bli sårbar och växa genom det. Allt man upplever tillsammans, man bara måste göra det. Så är det pissigt när man gör det, sen är det kul efteråt. Vad innebär det att vara med i laget Försvarsmakten? För bara några år sedan var det helt orimligt att tänka att det skulle bli krig i Sverige. Men världen ser helt annorlunda ut idag. Det finns ett allvar som man inte kan blunda för i Sverige. Jag heter Jesper Berlin, men kallas också för Bella. Jag har jobbat i Försvarsmakten i 30 år och ungefär hälften av dem var vid specialförbanden. Kanske har du sett mig på TV också. I den här serien kommer jag under 8 avsnitt hänga med anställda soldater, sjömän och officerare på 8 helt olika delar av Försvarsmakten. Jag kommer få se och delta i deras verksamhet inifrån på ett sätt som du kanske aldrig har sett förut. Inför varje avsnitt så vet jag inte var jag ska hamna, vad jag ska göra och vilken utmaning jag ska få. Men jag vet att det kommer ge mig en inblick till människorna bakom uniformen och hur livet som anställd i Försvarsmakten verkligen är. So far, it looks like it's going to be a very interesting series. And the guy that is narrating it and part of it seems like he's going to make it very, very interesting too, with the experience he's got. 30 years working with the Swedish Armed Forces, majority of that or half of that, I think he said, within the Special Forces. So he's the best guy to do this because he's got the experience and the knowledge to understand what they're going through and what they're doing and how it has changed over the years. So I'm really looking forward to this episode and future episodes. But one thing to take away from this is the last few videos I've watched and the research I've been doing, Sweden are really preparing for some form of war. Obviously, with what's going on close to their borders and around the world, they really are under the impression that something is going to kick off and they may be invaded or they may have to get themselves involved in some form of conflict. I'd be like to know what your thoughts are on this. Do you feel like that as a Swedish civilian or an armed forces personnel? Do you feel like you are in a pre-war state? Do you feel like something is close to happening? But let's carry on. På min tid så kunde man inte bli anställd soldat. Då kunde man bara bli officer. Efter värnplikten som jag trivdes kanon i så gick jag tillbaka och jobbade civilt. Och där var ju inte samma sak. Så när jag hade en dålig dag på jobbet och när allting gick åt skogen och jag fick ett samtal från mitt gamla förband när de frågade om jag ville söka till officer. Då var det lätt. Men sen har jag trivts hela tiden för sammanhanget. Jag tycker om gemenskapen. Alla jobbar mot ett gemensamt syfte. Det är tydlighet. I och med att jag har jobbat i specialförbanden så är ju väldigt mycket av det man håller på med får man inte prata om. Och det blev ju ett stort steg, för jag blev ju ganska offentlig när jag klev ur. Så från att i många år ha undvikit kameror och aldrig pratat om mig själv och styrt bort alla sådana frågor till att vara offentlig, det var en stor chock för mig. När jag fick frågan om att vara med i det här projektet
så kände jag på en gång att det ska bli kul för att visa andra människor vilket bra jobb det är. Jag känner fortfarande stor tacksamhet och stolthet över försvaret. Trots att jag har varit många år i Försvarsmakten så har jag ju inte sett allting. Man har ju bara hört talas om väldigt många. Så det skulle vara kul att komma in och se en massa andra befattningar. I det här avsnittet ska vi få följa med Wilska kompani från P4. Ett pansarskytteförband. Så de följer ju med i pansarstriden. De åker fram till striden och sen är de beredda att kliva ur vagnen och strida till fots. Förbandet består av anställda soldater. Så det ska bli kul att se vad de har för anda och hur stämningen är i det här gänget. Nu kör vi. Nu börjar pirret komma lite här. Just quickly pause it there. That's so very true. And I notice that when I'm doing these videos now. When you're within the armed forces, you're just within your unit and you may work with other units and you learn a little bit about them. But the armed forces in most nations is so large. You don't know all the regiments and all the trades. You just know the signals, artillery, infantry, REME, mechanics, engineers. But you don't know all the trades within them and you don't know what they get up to. Same with special forces and other sort of elite units. So for him, this would be very interesting. I would love to do something like this within the British Armed Forces because you'd get such a wider understanding and you'd find trades that you've never even heard of but are still vital to defence of your country and your nation. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Kan väl hoppas på att få köra stridsvagn. För det har jag aldrig gjort. Men förmodligen blir det något roligt eftersom det är militära. Då har vi kommit till P4. Lia lite här nu för att få hänga på sin stridsutrustning och ut och panga lite. Typ så 10 år. Här hela tiden? Ja. 4. Helvete. Det blir som en liten familj. Ja, precis. Så blev jag fast också. Nu är vi på Hagens stridbyanläggning. Då börjar ju hjärnan snurra på stridig bebyggelse som är speciellt men väldigt roligt. Stridig bebyggelse är ju när man hamnar i en stadsmiljö och då blir det ju en väldigt mer komplex strid för att det är många olika vinklar och det kan bli korta stridsavstånd och det är inne i rum och det är olika våningar. Så striden är nästan i 360 till skillnad från i skogen som är lite mer tvådimensionell. Så börjar man ju tänka, kommer jag hänga med? Det var många år sedan jag gjorde det här. Man vill ju inte göra bort sig när man kommer att få hänga med dem. Vi behöver repetera grunderna stridsparstrid och det ska vi göra i teknikhuset. Nu ska det bli en målbildsförevisning här inför fortsatta övningar. Så nu ska väl ett stridspar förevisa stridsparstagande av rum. Solfjäder framåt. Hög eldberedskap. Man går så långsamt eller så snabbt man behöver för att vara först i skott. Hög eldberedskap med finger på avtryckaren kan vara relevant. Här. Vi söker av rummet innan vi kliver in i rummet för att när vi genomför solfjädern så blickar vi in i väldigt mycket terräng av det vi inte har sett innan. Nästa steg är att stridsparet behöver genomföra ett klartecken. Individen som rör sitt vapen upp och ner signalerar att jag är redo och jag kommer gå in i rummet först. Det här ska inte påverka min förmåga att skjuta ihjäl en motståndare i rummet. Utan det ska vara tydligt, men vi ska inte höja och sänka eldberedskapen för mycket. När klartecknen har kommit från stridsparsettan så kommer tvåan signalera jag är redo. Så att stridsparsettan kan kliva in i rummet snabbt och effektivt. Det här är första övningen vi kommer genomföra. Till att börja med så fick jag titta när de övade. Det är ju som att dra tillbaka till det som har gjort så mycket. Jag har varit instruktör och följt soldater och utbildat soldater. Och du går snabbt. Här, utgångspunkt där. Och du står här. Klartecknet kommer ju. Här. Nu behöver ni tajta ihop er. Du behöver gå samtidigt som du går framåt. Sänk hastigheten, sänk hastigheten. Eldberedskap. Mycket bättre. Bra jobbat. Det kan ju verka som en tråkig och basic övning det här, men hela stridig bebyggelse sitter ju i precis det här. Hur man tar sig an en dörrhål och det kan man ju träna hur mycket som helst. Fast ofta så hoppar man förbi det för att göra de här lite fränare övningarna. Om sådana här saker inte sitter, det är ju då det blir farligt. Sitter det här då kan man lära hela stridig bebyggelsen egentligen. Och vara anställd i grupp. Yeah, it's really important that they break this down. The instructor's doing it absolutely brilliantly. Break it down into sections and repetitiveness so it becomes muscle memory, because this is such an important part of urban fighting and, CQB and just the way the world is. If we look at what's going on, where a lot of wars could possibly happen, it's urban fighting is such a high possibility now that you need to be able to do it, and that's all units need to be able to do it because you don't know where you're going to end up on the battlefield. But breaking it down so it becomes muscle memory, because obviously that sort of tunnel, that corridor, when you enter a building, enter that room,
is where you're most likely to take casualties. So the first man is a very high chance that he's going to get hit. But if you can get those skills and drills down to a T, you don't want to be talking, don't want to be communicating by voice, because you'll give your position away. So if you can get that down, you know exactly what you're doing and where you're going, and you can cover all corners of the room, then obviously you're going to decrease the chance of getting a casualty. So breaking it down like this and just repetitive this is a great way of doing that. So you just know exactly how you're doing it, and then once in your room you can then carry on. Eller soldater, var det som ni trodde när ni var värnpliktiga? Märks mer att soldater tar eget ansvar. De som är här nu, de vill ju vara. Jag tror alla kan relatera till när man gör värnplikt. Man hade några som myglade eller några som inte gjorde någonting. Ja. De gör ju livet betydligt värre för alla i gruppen. Men att kunna komma in i en grupp eller ett kompani, en pluton där alla gör saker i rätt riktning, är drivna. Det är natt och dag. Skillnaden på att vara anställd och värnpliktig, det är ju att det värnpliktiga, det är ju en grundutbildning. Och sen när man blir soldat, då är man ju färdig med sin utbildning och ska göra sitt jobb bara. Och vidmakthålla, utveckla den. Som anställd så får du ta eget ansvar i mycket, mycket större utsträckning. Utan då förutsätts det ju att om jag är kulspruteskytt så ser jag till att kulsprutan funkar. Medan som värnpliktig så är det någon som talar om alla saker man ska göra. Det är fortfarande många som tycker att kan man vara anställd soldat liksom? Men vad gör man på jobbet? Ja, men det är svårt att förklara. Man övar strid och sjukvård och allt möjligt däremellan liksom. Nu ska vi gå igenom metoden handgranatsförfarande. Och det syftar till att vi ska öka deras förmåga att kasta handgranat i ett rum. Det man vill ha koll på när man kastar in en handgranat är ju att det är bra väggar. Så att det inte bara är en tunn gipsvägg emellan. Så ha koll på situationen och omgivningen hela tiden innan man kastar. Började här 17 och sen så kom hon 2018. Jaha, för det var så mamma då? Ja, men det har varit ett pussel. Ja, där. Jag vet inte på det praktiska utan funkar det bra att vara gravid i försvaret? Ja, alltså jag fick ju... Men jag får ju inte vara med på skjutningar, jag får inte åka vagn. Då? Ja, precis då under tiden jag var gravid. Så att jag fick ju inte vara med. Nej, så jag fick inte vara med på många olika saker. Så jag fick göra liksom mer kaserntjänst och hjälpa till ut bakom stationen. Vad tycker hon om att mamma är militär då? Det är såhär, säg ingenting. Nej, lite pinsamt också. Ja, lite pinsamt. Men när det smäller högt och sånt där, då är det häftigt att mamma jobbar med det hon gör. Ja, precis. Nu avser jag att du ska kliva in i gruppen. Nu ska vi hämta grejerna, sen ska jag hänga med. I really like how Sweden have their conscription. I've said it in previous videos. You've got a nation that's, trains and equipped for the worst case scenario if it ever happens. And then you have your full-time or employed soldiers, as they call them. You've got your conscripted and you've got employed. Because I just think with the way the world is, look at the British defence, very, very low on numbers. We've lost track of majority of our veterans and where they live. So if anything did kick off, we'd have a massive task on our hands to get everyone trained and equipped, get the infrastructure up and running, and then find all the veterans to sort of backfill any spaces and get our numbers back up again. As Sweden, you've got the numbers there if you need them, and then if you want to stay on and stay as an employee, you can. If not, you can go off and to do work. And the difference between a conscripted soldier and employed soldier is, like what he said, what do you do day to day? Is you just do everything you do in basic training or in your phase 2 training, your trade training, constantly every day to enhance your skills, learn about new tactics, become better at it. So it literally is muscle memory and it's second nature. What you do in your normal job, you just do the tasks that you do in your normal job. You just be a soldier. So you do door entries, you do driving, you do getting in and out of vehicles, medical care. But I just love the way that they have got conscription, and I think it's something that we should employ. Jag kan hänga med. Ja, det är ju mer än 6 år sedan. Det är som att cykla kanske. He wouldn't forget this. Honestly, he done so long in the armed forces. He's going to be really good at this. Så här smal kan han ju inte vara. Vi börjar repetera upp en grupp som genomsöker flera rum då. Nu ska jag hänga med det här gänget och köra det som de gjorde där nere. Be interesting how they do, because it's really complicated entering a large building. Men här är det ju in genom en dörr och så vet man inte vad som händer. Ja, jag tror det. Ja, men det var ringrostigt från början.
finns den. Nej, det finns inte. You can see him trying to remember, but he knows the most of it. You know, like he said, he's a bit rusty, but he knows the basics. He knows how to handle a weapon. He knows how to move, and the more he does it, it'll come back really quickly. Tillräckligt bra. Jesper, du har lite för hög hastighet när du bryter in i rummet. Ja. Du får ett klartecken och så bryter ni in tillsammans. Ja. Annars tycker jag det ser ganska bra ut. Men jag kom ikapp. Och solfjäder. Klartecken inom stickparet. Jättebra. Inget. Jag har en jättelång grund som soldat från början. Hela mitt vuxna liv har varit i Försvarsmakten. Jag jackade in från värnplikt och så bara fortsatte det. Blev anställd soldat direkt efter värnplikten. Jag läste till officer för att jag behövde utvecklas och det blev naturligt. Det vi gör nu är skitkul. Jag får leda trupp, jag får utbilda och jag har även visst personalansvar. Och att jag även får prövas i min roll. Så det är jäkligt roligt. Inte en dag ser likadan ut. Det roligaste som jag tycker det är att bygga ett lag. Jag spelar fotboll när jag var yngre. Då är man 11 personer som ska lösa en uppgift tillsammans. Anfall eller försvar eller vad nu är. Man vill vinna någonting. Exakt den samma är här också. Fast man kan vara en grupp om 3 eller 6 eller 11 eller 30 personer. Eller en hel försvarsmakt. Att utvecklas gemensamt. Bra jobbat. Återgång och pröva igen. Byt plats inom grupperna. Ja, för Jesper går det bra. De andra behöver öva lite mer. Vi ska utvärdera det på förmiddagen. Ja, så spänn säkerhetsbältet då. Kopplat till dina förutsättningar och så tycker jag att det jäktades lite grann. Det gick lite fort innan du satte grunderna. Det var egentligen det huvudbudskapet. Men när du tog ett steg tillbaka, drog ner hastigheten, så kunde du bara jacka in i de här grunderna. För du har ju förutsättningarna sedan innan. Liksom. Det märks. Men nu behöver du falla tillbaka till vår metod, ta ett steg tillbaka och sen pröva. Ja, men då ska jag sänka tempot lite. Ja, sänk hastigheten så kommer ju tempot sen när vi har övat. Liksom. Ja, vad tycker du själv då? Ja, men det är såklart det är samma men ändå nytt. Ja, det var 6 år sedan så jag ville kanske mer än vad jag kunde. Ja, men det är kul. Det kommer tillbaka sakta. Så ska det nog bli bra till slut här. Men det såg ut som du hade ganska kul. Liksom. Ja, jättekul. Alltså, det är ju det bästa man kan göra. När ingen skjuter på en eller. Ja, det är skönt. Ja. Passa på här nu. Passa på att njut liksom. Vi ska utspisa mat om en liten stund. Vi tar en rast. Och jag tänker vi hänger borta vid kulisserna. Tror jag blir enklast. Så rastvila i kulisshäng framåt. Med Vilska kompani, där såg man ju ett gäng som har jobbat tillsammans väldigt länge. När de jobbar då är det väldigt på. Men däremellan så kunde man verkligen se att de är väldigt trygga med varandra. Och kan vara sig själva och öppnar upp för mig och släpper in mig. Och det brukar vara ett tecken på en grupp som känner tillit. Att de inte känner sig hotade eller ska vara macho. Yeah, so a few points there. So the reason the instructor kept telling them to sort of slow down is, one, you don't want to rush your drills, you're practicing, you want to make sure you get things right. And two, when sort of in war fighting, CQB, you want momentum, okay? So you don't want to get bogged down into a room. You want to work through the building sort of as quickly as you can, but you want to make sure you cover every area of the building and the room. You don't want to go in a room and miss a hole, a door, a window, an enemy. So it's about going in quickly, but making sure you cover every area of that room. And you don't want to rush the hand signals because you don't want to cause confusion between you and your partner and the rest of the team. So it's about doing it slowly, methodically, but trying to sort of go as quick as you can so you can maintain momentum and don't get bogged down. And with this sort of the connection between the team, that's vital. These guys, I don't know whether it's just for camera, have a really good like sort of sense of morale. They're in a good mood. They want to be there. They want to train. You don't want negativity within the team. Sometimes these can be sort of, training can be repetitive and boring when you're doing it multiple times, but you want to show that you're there, you're willing to learn and you want to improve. And you don't want any form of sense of, like you said, bullying or anything. These guys can be themselves, they can be open and they can enjoy it. And that's what I've noticed actually with the Swedish Armed Forces. I don't know if it's just for camera, but everyone seems to get on really well. Everyone's really friendly. Everyone's really welcoming. So I'd like to know if it actually is like that in the comment section below. Because if it is, that's really good. You're going to have a great team, great platoon, great company and a great fighting force. Jag gjorde värnplikten, sen blev jag civil. What'd you get for lunch? Och sen saknar jag umgänget, kamratskapen som finns här. So do you actually get cans of Coke and cans of Monster
and really big baguettes, because in the army we get a crappy sandwich that has the smallest slice of ham and cheese, some juice that's pretty much water because they don't put enough squash in it, tea and coffee that doesn't taste like tea and coffee, and you get a bag of crisps and something else if you're lucky, or a frozen pasty. Yeah, you definitely wouldn't get a can of Monster or Coke or a nice big filled baguette or a wrap. Det är väldigt högt i tak här. Väldigt högt i tak. Man kan alltid prata med alla om allting. Det är så. Nej, jag blir bara rörd av Ulrikssons fina ord. När man är kamrat och så hör man det, då blir man ju glad liksom. Svårt med det blir lite som en enda stor familj nästan när man jobbar så här. Alla gör ju saker tillsammans, inte bara på jobbet men även utanför jobbet. Så det som får folk att stanna kvar är ju kamratskapen. Att man känner folk på ett jävligt bra sätt. Liksom. Jag kan alltid ringa till folk om jag tycker att men nu har jag det jobbigt eller så kan jag alltid ringa till mina kamrater här liksom, och prata med dem. Så att, även om det suger på jobbet ibland kanske, så känner man ändå att men, har man bara rätt personer runt om sig så kan man genomleda typ vad som helst. Det är officerare också. Under värnplikten då ser man ju officerarna som chefer. Alltså, man vågar knappt prata med dem. Men här är det mer att man kan faktiskt ställa frågor och prata gött med dem. Så det är riktigt. Ja, vi gillar våra chefer. De är bra. Precis som vem som helst i gänget. Jag tycker att vi har en väldigt bra sammanhållning på vår pluton. Man kommer ju dem väldigt nära, speciellt när man är ute i fält och liksom är på kasern. Det är ju det som gör att man tycker att det är kul att komma till jobbet. Och sen att ha så olika uppgifter. Måndagar det är mycket fys, fixa egna grejer, byta saker på förrådet, fixa i ordning, planering för veckan. Tisdagar, ja men det här är väl en ganska normal tisdag förutom att det är att filma då. Alltså att vi åker ut, vi övar på någonting. Onsdagar, då brukar vi antingen starta dagen med fys eller öva. Som idag. Torsdagar är också mycket övning och då brukar man också avsluta veckan och eftermiddagen kanske med någon vård eller så. Och så fredagar, då är det fys igen. Städa, fixa i ordning efter veckan, kompaniuppställning. Sounds very similar to sort of UK week. Nu är det dags att göra något genomförande här. Nu är ordergenomgång här alldeles strax. Gruppcheferna till mig. Nu passar vi på såklart att öva vår enhet, men vi vill pröva Jesper i följsamhet, och under det här anfallet som kommer genomföras så kommer vi få en skadad som Jesper då kommer behöva ta hand om. Orientering är motståndaren. Motståndaren har flytt in i gula teknikhuset, jag pekar. Vår uppgift är att rensa vänstra delen teknikhuset. Härifrån sett, vänstra. Beslut. En grupp understöder en grupps inbrytning. Därefter tar vi djup in till bortre kortsida. Order. Första grupp. Inbrytningsgrupp. Inbrytningspunkt jag visar. Stora vänstra fönstret. Ta inbrytningszon. Ta livlina korridor. Frågor? Inga frågor. Andra grupp. Kom. Understöd första grupps inbrytning. Kom. Beredd anfalla igenom första grupp och bli anfallsgrupp. Kom. Orientering. Ena av dina tjejer har sprungit in i det gula teknikhuset. Jag vill att du håller dörren här. Vi hamnar i understödsställning först i min grupp. Medan den andra gruppen framrycker, hoppar in genom ett fönster och tar en inbrytningspunkt. Första grupp. Andra grupp. Ta inbrytningspunkt. So just want to sort of break down, let's see if we get a better picture of what they're sort of wearing. The Swedes have obviously, you've taken on the fight light, especially sort of in CQB. You don't want to be too heavy and bogged down. But the majority of guys, you've got your sort of plate carrier in some sort of like military green. As we've seen in all previous videos, you haven't adopted the MTP, multi-terrain pattern uniform for your armed forces. You're stuck with the standard camouflage. Majority of you've got shooter's belt, you've pretty much got nothing on it at all. This guy, he's got a dump pouch. I'm guessing this is some form of med pouch. Some sort of small little attached pouch that you can attach to your day sack, that you can have sort of essentials in. You know, people might have cable ties, any sort of if you're doing explosive entry or anything else that you could sort of need to grab that your partner behind can grab for you. They're using, is this the AK-5, isn't it? Assault rifle. You've got your own type of helmet, which is similar to sort of the British Virtus helmet with your
sort of NVG night vision goggles attachment, and then you all carry your magazines on your front pouch. You all seem to have 3+1, so 1 fitted, so 4 magazines in total. I can't see any more on their sort of shooter's belt. That's a standard sort of within the UK. You either carry 4 to 6 depending on what unit you're in, and then you don't really seem to carry much else. I don't see any sort of camelbacks fitted to the back of your plate carrier. No water bottles on your belts, obviously, because you're wearing shooter's belt. I'm guessing they're not using day sacks just because this is more for show. Would you normally have some form of day sack with comms kit, spare ammunition, any sort of specialised equipment, laser rangefinders, sights, binoculars, etc. But really sort of using the fight light model. Det blir ju ofta så att man går in genom ett dörr eller fönster och sen så blir det ju nästan från rum till rum striden är. Väldigt korta stridsavstånd och mycket att hålla reda på. Grenade pouch there. So really good communication there. Magazine or shout stoppage if you get a stoppage. The reason you do that is obviously so the next guy can come in. You don't just want to have a magazine stop firing and then everyone's wondering what's going on. So he's like, magazine. As soon as he shouted magazine, his partner behind him, his buddy, jumped straight in to cover him. Really good communication and work there. Det är en stressig miljö som gör att man måste hålla koll åt alla möjliga håll och på varandra. Det är inte riktigt så snabbt som det ser på film då, att man bara rösar runt, utan det är ju många vinklar som ska hållas hela tiden. Därför så blir det långsamt och så ska det vara säkert för oss. Det blir ju lite som att man går mot en försvarad fiende hela tiden. Så det räcker ju med en man som sitter på rätt ställe för att skjuta alla som går in genom dörren. Så de flesta teknikerna är ju skrivna i andras blod. Saker som man har lärt sig som inte funkar eller funkar. Så därför så försöker man göra med hög säkerhet och lugnt och metodiskt. Första gruppen gick in och tog ett anfallsmål och en viktig korridor i huset. Sen sprang vi fram. Vi hoppade in genom ett fönster som alltid är lite struligt. Och sen när man kommer in i den här situationen när det har varit strid, då är det alltid lite kaos och rörigt och det är inte riktigt som man tänkt sig. Så skulle vi ta vidare genom deras gruppering. Så vi försökte organisera upp oss där och så fortsätta ta anfallsmålet. Under tiden så var det strid. Man är ju aldrig tyvärr bättre än vad man är sitt senaste genomförande. Ofta så blir det så att man gör ett genomförande och så förbättrar man en massa små punkter och så går man därifrån och tänker att man är så mycket bättre. Men det är ju de här kallskotten som man säger som är det som räknas. Det är ju så bra som man verkligen är. Och det är då som det visar om grunderna sitter. Det är därför vi drillar så mycket och gör sakerna så många gånger. Skjut i rummet långt fram! Skadad! Brusen skadad! So now they've got a casualty, they've got to deal with that. Vi fick ju en skadad och då blir det lite konflikt i vad man ska göra. Ska man ta hand om skadad eller fortsätta strid? Jag behöver någon som säkrar här. So obviously what you've just seen there is they had a casualty. What the struggle is there is obviously it's a tight room. But you want to maintain some form of eyes on that door because you know there are enemy in there. They've just been injured. He's opened fire. He's engaged into that room. So you need to get the casualty out, but you still need to maintain security and eyes on and sort of win the firefight. So sometimes you just got to sort of leave the casualty and maintain eyes on, win that firefight, and then extract the casualty. Because if you all just jump on, dive onto that casualty, what if someone just pops up and starts opening fire again? So it's a very complicated sort of scenario to do. Det är det svåra i stridebebyggelse, att man är oftast spritt i olika rum så att man kan inte kommunicera riktigt. Especially with obstacles in the way as well. It's a very tight room. Brukar man kalla det Battle of Angles. För det handlar om vilka vinklar man är. Hej, skjut rummet innanför! Vad kastar du länsar? Det beror på mycket var man står utifrån vad man ser in i det andra rummet eller vad det andra rummet ser av mig. Så därför så får man hålla koll på sina vinklar och sina stridsparskamrater, vad de är hela tiden då. Så att man håller koll på varandra. Vi har ett litet rum följt av ett större rum. Rakt fram. 2 öppna dörrar. So what they're doing there, when you go into a room, they're shouting out what's in front of them so you can build a picture back to the commander and the rest of the team. So you're going into the room, you've cleared it, you've covered all sides. Window to my left, front door, a door to my front, and I don't know, a window to my right or whatever you see.
and then they know what's going on and where they're heading and who they need to bring up to then sort of cover that. So when you're going into a room, I can't remember, they said amplify. So you're just basically shouting back to the commander and the rest of the team what is in front of you, so then they can decide what to do next. Du tar dig till säkert rum och hjälper dig skadade. Bra, det jag vill att du ska göra är att börja på blodsvep på stora C. Ja. Fick en skadad som vi måste omhänderta på plats där och skicka bak. Ska vi kolla så att han är med oss, svara på tilltal. Är du med oss, Bruce? Är du med? Bra, då går vi vidare till B. Breathing. Det blöder igenom. Måste sätta en ny tourniquet. Tourniquet har du precis bakom. Och vi hade fortfarande strid, så vi fick lösa striden och göra ett omhändertagande av den här skadad som hade 2 skottskador i arm och ben. Sluta över. Vi kommer behöva ha en bättre förspänning. Så drar den allt du kan. So yeah, they're pouring blood on there and they're going to stop to let you know when the bleeding has stopped. Nu vrider du. Tourniquet satt! Bra, då går vi vidare till lilla C. Okay, circulation next. Så båda två sitter. Du sitter. Bra. Så ska vi kolla hans radialisppuls. Radialispulsen. Då ska vi fråga om man kan hålla upp 3 fingrar och säga sitt namn. So as you see there, she's got a crib card. There's nothing wrong with crib cards, okay? There's so much information and acronyms and stuff you need to know. You want to know the basics so you can carry it out. But you get a crib card out and then you can write things down as well. So they're going through battlefield first aid. So C, A, B, C, D, catastrophic bleeding, airway, breathing, circulation, and then carrying on with the rest, okay? You might want to write down how many breaths is he doing in a minute. What is his pulse? So you don't forget it. You need to write these things down. So getting a crib card out, if you are the medic, is obviously going to help. Ja. Polan, kan du hålla upp 3 fingrar? Nej. Då går vi vidare till E. Då har vi gjort ett helt omhändertagande. Då ska vi upp med han på där. What you want to do is get him comfortable, check his environment, make sure he's not going cold. Se, då har vi det här. Ja, gunshot. Han hade radialis. We're going to have everything written Vill down. kolla ögonen på han. Snyggt. Han kör på bröstet igen. Momentet bryts. Eller bra. Kontrollera säkring. Kontrollera säkring. Utvärdera inom grupp i 5 minuter. Det är roligt. Det var inte igår man gjorde sjukvård. Ja, det är bra jobbat. Det är bra handledning som funkar. Du gjorde ett jättebra jobb. Du fick så jävla skön feeling där. Ja. Planen var These guys are really good, really confident. Först no one's backing out of anything. Påbörja omhändertagandet här. Ja. Men du anföll. Helt rätt. Måste lösa striden först. Så var det alltid. Ja, men det var väl kul. Lite ringrostigt, lite kaos. Men det är då man jobbar bäst. 3 minuter på att utvärdera. Vad gjorde vi bra? Det var jävligt på. Ja. Alla var följsamma. Ja. Det gick bra. Ja. Ja, jag tror att det är viktigt där också att komma ihåg att först måste man ju ta innan man kan flytta honom. Kanske borde ha tryckt in i rummet innan och sen tagit honom efter. För vi blev ju rätt fast i hålet när han låg rätt igenom. Och vi försökte hjälpa åt andra hållet och vi försökte dra han. Och skulle någon komma där så är vi där allihopa. Exactly. Det var väl lite det jag tänkte på när jag satt där. Att det här känns inte superbra. Liksom. Väl genomfört. Bra moment, bra tryck. Nu hamnar vi i ett litet dilemma här nu med Jesper i täten. Vi får en skadad soldat och gruppchefen ligger 1 rum bakom. Det som händer i verkligheten är att du förstår vad som händer på platsen. Du är längst fram. Du får en uppgift att påbörja omhändertagande soldat. Det innebär att du tappar då farlig riktning som trumfar att ta hand om skadad soldat. Man ser på det att det är obekvämt att göra det här. Men där måste vi falla tillbaka till grunden och vi måste tänka det farligaste först i Tors. Jag löser striden och så får vi ta det skadade sen. Och då behöver vi hjälpa han. Jag tyckte det gick jävligt bra. Du följde ju latunen och lyssnade ändå på vad det var vi skulle göra. Så han överlevde den fighten. Jesper under dagen här nu har kastat in i en grupp som inte är övad med han och han har inte övat med dem liksom. Men jag tycker att han anpassar sig jäkligt bra till förutsättningarna. Att han är följsam, tror att han är jävla anamma liksom, att han vill lösa uppgift. Han vill hela tiden prestera bättre liksom. Det är superkul att få hänga med och att ni tar hand om en gammal farbror här. Det har varit en jätterolig dag och skitbra tryck där inne. Så en ära. Tack så mycket. Nu återställer vi det vi har använt. Good old brass picking at the end of a day's worth of firing. No one enjoys brass picking.
största skillnaden är ju hur samövad man blir med sina kamrater. Kan man liksom öva tillsammans i flera års tid, hur mycket mer vi klarar av än vad ett värnpliktigt förband kanske klarar av att göra. Vi är lite mer dynamiska och vi övar på mycket olika saker för att vi har tid att öva på mycket olika saker och därför kan vi lösa många olika typer av uppgifter. Det är inte alltid att man kanske känner att direkt när man kommer och tar anställning att det här är inte min grej. Men det finns så många olika befattningar att testa och möjligheterna är oändliga skulle jag säga. Vill man så kan man. Det jag tar med mig mest tror jag är hur kul det är att vara soldat igen och vara med i flocken. Jag hade glömt hur kul lite det är. Det här var ju lite hemma fast det var ringrostigt. Men det är också roligt om man får göra en sak som man aldrig har gjort. Köra stridsvagn hoppas jag på. Men det kanske jag inte får. Nej, men utmana mig. Göra nya grejer. Tycker jag är kul. Really, really good episode. Well filmed, well documented. I love the bond and the morale between the units. Really does make a hell of a difference when you've got to train every day, live together, eat together, sleep together, shower together. I don't know if we're actually sleeping together, but you know what I mean, in the block. And then working together and then ready to go possibly to battle and to war together. So that bond is really, really important. But going back to, like he said, he obviously did really well. The guys, I think, are really professional, switched on. They know what they're doing. Obviously, he was leading the team. The one mistake that obviously is, and it's really hard to do, and most probably civilians don't understand it. But when you see someone go down and get injured, your first response is to help. Get him to safety, start treating him. But in a firefight, you can't. If he is in front of a doorway and he moves round or enters that doorway and he's engaged and he's taken down as a casualty, you've got to step over him and carry on the firefight and, you know, either secure that doorway, secure that room before then someone comes up and then takes him away as a casualty. And it's really hard because your initial instinct is to help him. So he went down and the initial instinct was to get him back to the commander and the rest of the team to help him, when really what you got to do is you got to secure that doorway, you got to secure that room. So you got to win the firefight, and that may mean him possibly bleeding out. Hopefully he can self-aid. So a lot of soldiers within the UK, I didn't really see them carrying it here, but I'm sure they did, were to have a tourniquet in the arm pockets and the trouser pockets. And if you need to apply a tourniquet, then you self-aid as best as you can first, win the firefight, get security, and then drag the casualty out of the way to safety and then conduct first aid, which is really hard to do because your initial instinct is to help. But you want to leave them, win the firefight. But really, really enjoyed this. Hopefully you're enjoying this too. Really like the flash they were wearing. What was it? A bull? A ram's head or something? Be really interested to know what that is. The kit and equipment they use look really good as well. Once again, thank you for recommending this. Hopefully you've enjoyed this. I'm looking forward to episode 2, which I don't think gets released till the 30th of January. But we will keep an eye out for that. But thanks for watching. Remember to please like, share, subscribe. Shout out to all of you channel members. And remember to head over to Combat Ready HQ to check out some of our merch and our new thermal double vacuums mugs. We do ship to Sweden and overseas to other countries as well. Thanks for watching. I'll see you soon.